Vi ska prata om sannolikhetsfördelning och vi ska börja prata om normalfördelningskurva. Där vi då my är medelvärde, sigma är standardavvikelse. Och det innebär att vi kan få fram en normalfördelningskurva. Där vi då har medelvärdet, går vi en standardavvikelse till höger mellan medelvärde och det nya värdet har vi då 34,1% av alla observationer. Går vi mellan my plus en standardavvikelse till my plus två standardavvikelser, däremellan har vi då 13,6% av alla observationer. Och det här fungerar att använda så länge vi vet medelvärdet standardavvikelse och vill dra ut hur många som finns i varje sådant här givet område. Men den här grafen, om vi då kallar den för f av x. Den kan vi använda oss av. Grafen kallas för frekvensfunktion eller täthetsfunktion. Och normalfördelningens täthetsfunktion ges av följande. Så den här kurvan beskrivs av den här funktionen. F av x är lika med 1 delat på och så har vi sigma multiplicerat med roten ur 2 pi gånger e upphöjt till och sen har vi en exponent, det står x minus my, alltihopa i kvadrat, delat på 2 multiplicerat med sigma i kvadrat. Så vi kan alltså använda oss av den här funktionen för att bestämma arean under den här kurvan. Vi tar ett exempel för att visa detta. Antag att elevers längd i en årskurs är normalfördelad, där då medelvärdet, my, är 172 cm. Standardavvikelsen sigma är 8 cm. Vad är sannolikheten att en slumpvis utvald elev är mellan 165 cm och 170 cm? Och ska vi då kolla på normalfördelningskurvan. Har vi 172 i medelvärde och sen har vi standardavvikelsen 8 åt vardera håll. Och då ser vi att 165 till 170. Det ligger i det här området. Men eftersom vi inte går mellan två standardavvikelser så vet vi inte hur stor procentuell andel som är i det här området. Men det kan vi räkna ut med hjälp av frekvensfunktionen. Så det vi gör är att vi integrerar vår frekvensfunktion för just det här fallet när medelvärde är 172 cm, standardavvikelsen 8 cm, från 165 till 170. Och ska vi integrera det här? Så måste vi göra det numeriskt, för vi kan inte hitta en primitiv funktion till det här, utan vi låter miniräknaren räkna ut detta. Räknar vi ut det här så blir det då ungefär 0,21, vilket innebär ungefär 21%. Så det är vårt svar att sannolikheten är 21% att en slumpvis utvald elev är mellan 165 och 170 cm. Då har vi sett hur man kan använda sig av normalfördelningskurvan. Nu ska vi ta standardiserad normalfördelning. Standardiserad normalfördelning fås genom att låta medelvärdet my vara 0 och standardavvikelsen sigma vara 1. Täthetsfunktionen ges då av följande. F av x är lika med 1 genom och så har vi då roten ur 2 pi multiplicerat alltihopa med e upphöjt till minus x i kvadrat delat på 2. Så här är då den standardiserade normalfördelningen. Och denna fördelning kan användas för att göra generella beräkningar. Vi tar ett exempel på det. Bestäm sannolikheten att en slumpvis vald observation i ett normalfördelat material finns i intervallet my minus 0,4 multiplicerat med standardavvikelsen till my plus 1,2 multiplicerat med standardavvikelsen. Det vi gör är att vi söker arean under kurvan i intervallet minus 0,4 till plus 1,2. Och då använder vi då den standardiserade normalfördelningen, täthetsfunktionen, sätter in nedre gräns, övre gräns. Och sen så använder vi miniräknare för att räkna ut denna integral, få att det blir ungefär 0,54, det vill säga 54%.
Så sannolikheten är 54% att en slumpmässigt vald observation finns i det här intervallet. Då har vi pratat om sannolikhetsfördelning i form av normalfördelning. Nu ska vi gå vidare till exponentialfördelning. Exponentialfördelning är en kontinuerlig fördelning som ges av täthetsfunktionen f av x är lika med lambda multiplicerat med e upphöjt till minus lambda multiplicerat med x, där både x och lambda är större än 0. Exponentialfördelning beskriver den tid det tar för en kontinuerlig process att byta tillstånd. Exempelvis livslängden hos glödlampor. Och med byta tillstånd innebär i sådana fall att de lyser och sen slocknar de. Vi tar ett exempel. Antag att livslängden för en glödlampa är exponentialfördelad och att medellivslängden för en glödlampa är 1000 timmar, vilket ger lambda lika med 0,001. Bestäm följande integral. Vi ska integrera f av x med avseende på x från 0 till 1000 och ska då tolka resultatet. Då kan vi börja med att beräkna integralens värde. Så vi sätter in vår täthetsfunktion och då har vi lambda som 0,001. Och sen har vi nedre gräns 0, övre gräns 1000 och så ska vi då integrera den här funktionen med de här gränserna. Och den här funktionen har vi ingen problem att hitta en primitiv funktion till. Så vi får att det här är lika med minus e upphöjt till minus 0,001 gånger x. Det är vår primitiva funktion. Och så är nedre gräns 0, övre gräns 1000. Sätter in övre gräns. Då kommer vi få minus e och så har vi minus 0,001 multiplicerat med 1000. Ja, det blir minus 1. Vi tar minus. Och så sätter vi in då nedre gräns som är 0. Vilket betyder att exponentens värde blir 0. Räkna ut det här. Första parentesen blir ungefär minus 0,368. Nu tar vi nästa. E upphöjt till 0 är 1. Då blir det minus 1. Och så är det minus negativt 1. Det blir plus 1. Och räkna ut det här så blir det 0,632. Vilket kan ange i procent. 63,2%. Så då har vi bestämt integralens värde. Och nu ska vi tolka det här. Och det betyder att 63,2% av glödlamporna har en livslängd upp till 1000 timmar. Det vill säga mellan 0 och 1000 timmar. Så vi vet att väljer vi ut en glödlampa som har en medellivslängd på 1000 timmar. Så kommer det vara en sannolikhet på 63,2% att den lyser upp till 1000 timmar.